Idag är jag och min kompis med att han spelat med ett 8-årig pro i Fortnite. Jag har inte. Ah, sådär ja, snyggt. Varför dog du för? Ni älskar verkligen förra videon ni gjorde här, så tänker vi köra en del 2. Men idag gör vi ännu sjukare grejer. En riktigt sjuk grej händer i slutet, så titta till slutet för att inte missa det. Okej, du vinner Fortnite. Min vän tror fortfarande att han ska spela med Rasmus då, inte mig. Jag ska låtsas vara Rasmus lillebrorsa Olle, som han spelade med förra gången. Okej, då ska vi invita han här. Let's go! Tjena Rasmus, är det bra? Nej, det är inte Rasmus, det är Olle! Tjena! Nej, men skojar du nu? Nu räcker det. Va? Minns du inte mig eller vadå? Jo, men jag vill ju spela med Rasmus. Ja, men vadå? Vart är Rasmus? Ja, men vart han är Rasmus? Inte här. Ja, nej, nu är han badar faktiskt ute. Så han har väl jättekul. Vi ska spela lite formen. Men va? Det är ju svinkallt ute. Skojar du nu eller? Är han ute och badar? Nej, svinkallt. Men vadå? Förra gången du och jag körde. Eller vadå? Förra gången så vann vi. Varför kan vi inte köra en gång till? Jag fattar inte. Ja, vi kan köra. Men bra, nej, nej, nej. Jag hade planerat att spela med Rasmus. Ja. Men han är inte här, han badar. Låt han vara, vi ska köra med mig Olle. Let's go, tryck med. Ja, okej då. Let's go, vi ska få en vinst idag igen, eller hur? Ja, det ska vi. Ja, bra, var lite taggad då, du spelar med Olle igen. Ja, men jag hade tänkt att spela med Rasmus. Men... Ja. Var landade vi då? Vet du vad, jag satt en grej. Förra gången landade vi i mitten till Snoop Dogg. Men jag vet att Eminem också finns här. Och åker man alltså till den här spaghetti grotto eller vad det heter, så kan man träffa Eminem, så det är det vi ska. Hoppa. Ja. Ta det lugnt, ja. Eminem, kolla, vi står där med Eminem på berget, kolla. Jag ser det. Ja, jag ser det. Vad gör du? Vad händer? I wanna kiss you baby darling. Vad händer? Okej, vi ska alltså leta efter Eminem. Vadå, är du säker på att Eminem var här eller? Vi måste leta efter den. Och han kommer ha typ så här. Han kommer ha någon så här sjukt bra vapen, okej? Det är jättebra vakter där. Du vet att jag är väldigt rädd för vakterna, så du måste hjälpa mig där. Jag blir sjukt. Jag blir sjukt redan. Hjälp. Vad gör du? Varför är du så tyst? Hjälp mig. Ja, men ta det lugnt. Aj. Oh my god. Du skriker för mycket. Förlåt mig. Jag hittar Eminem. Oh my god! Jag tog någon vakt! Vart är Eminem? Du hittar honom. Vart är han? Han var uppe. Över. Va? Här! Det är inte Eminem! Tror du att det där var Eminem? Nej, här! Kom! Här! Jag hör han sjunga! Vart sjunger han? Vart är han någonstans? Oh my god! Jag blir skjuten! Alltså hjälp mig! På riktigt! Vart är Eminem? Neminemi! Vart är Neminemi? Vänta, är det folk som är... Jag ser han! Okej, vi måste dö nu. Jag kommer, jag tar det lugnt! Jag har mig. Kom igen, Assorten! Nej! Vad gör du den? Eminem blir vår kompis, let's go! Ja. Det finns ett valv här också, va? Valvet. Go! Alltså, vi kommer få så bra loot, let's go! Pusha försöket. Åh, vad gott för loot. Vad gjorde du? Du tog min skor! Ja, men du har ju en bra... Ja, men du har minigam ju. Ja, men det är fortfarande min skor! Alltså, på riktigt! Ja, det här kommer jag lätt att rösta mig. Eller? Jag kommer säga att rösta mig 100%. Nej, nu får jag lägga av. Och han kommer sluta spela med. Jag kommer bada varje dag. Han kommer aldrig spela med dig längre. Nej, det räcker nu. Alltså, bara... Kan dansa. Jag kan också gatto! Ja! Jag bollar på fight nu! Vad vi drar nu då? Okej, vart ska vi? Det är vakt här, vänta. Samla! Det är hans låt börjar ju när man skjuter. Gris. Ja, vi har en helikopter. Ska vi ta den? Har vi en helikopter? Skojar du med mig? Snälla, får jag köra? Kom igen, snälla, får jag köra? Gå ut! Ja, gå ut, jag kan köra. Okej. Men vänta, vad händer med Eminem? Ska han... Eminem kommer, han ska också med. Eminem! Ja, men kör nu istället. Men sluta, vi ska vänta på vår kompis. Ja, han är med nu. Du måste ju uppåt. Let's go! Såja! Okej, nu vill jag ha kills. Jag vill ha massa kills nu. Vi måste pusha folk. Jag vill verkligen ha kills nu. Ja. Folk! Vi tar dem! Jaha, okej. Hoppa ner i vattnet! Samma! Let's go! Jag fick han!
det börjar. Vi fick båda, let's go! Är det fler? Det är fler. Vad för hårt? Oh my god, jag ska döda dem. Knock oh my god. Va? Fick du redan? Du är väldigt duktig alltså. Det är till. Låt mig ta honom! Ja, fick han. Box! Ah, oh, nej. Box! Box! Nej. Alltså, jag boxar mig själv! Fall damage! Ska du boxa mig? Nej. Ska du fall damage? Nej. Vad gör du där borta? Hur kan du ha så långt bort? Men har det lugnt? Ja. Kom hit nu. Vi måste ha mer kills. Eminem, kom. Chilla lite. Jag chillar på Eminem, det är min broder. Ja. Okej, se till hur du ser folk. Vi måste... Där, folk. Skjut dem. Jadå! Dödad. Hade guld. Snälla, kan jag få guldvapnet, snälla. Yes. Jag fick guldvapnet. Nej. Men kom tillbaks! Du kan inte lämna mig, skojar du! Jag kommer säga Dasmus, jag kommer sluta spela. Nej, lägg av, det räcker, lägg av. Det är folk här. Ja, jag kommer säga till Dasmus vad du vet. Kom då Eminem, skynda dig Eminem! Öka! Oh my god, vad gör Eminem? Okej. Jag kör. Kör, vi måste döda dem här. Nej, jag kör inte. Nej, du kör inte, då kör jag. Let's go! Kör. Det är folk! Upp ut! Nej. Ja, men, vad gör du? Oh my god, men det är lugnt. Vad gör du? Vad håller du på med? Jag heals, ta lugnt. Nej. Oh my god! Jag tar den! Han är jättelång! No way, jag kommer sprängas. Pusha dem! Ja. 23 på shield! Ja, vakta dig. By the way, jag kommer säga till Rasmus att du åkte ifrån mig förut med helikoptern så att du vet. Nej, du ska... Jo, nej, det ska jo. Jo! Nej! Nej! Okej, spring, vi måste in i ringen också, hörru. Det är mer folk här uppe, kom. Va? Ja, det är folk, hjälp mig. Det här! Sluta klaga! Jag fick han! Yes, jag fick han! Det var jag som fick han! Let's go! Det var det absolut inte! Det var det jag. Hans kompisar! Nej. Vadå nej? Hans kompisar! Oh, jag fick han! Bra, snyggt. Oh my god, alltså jag börjar bli så bra. Jag har 2 kills, det är inte mycket, men alltså jag är fett bra. Nej, du är ganska dålig. Men sluta! Okej, vet du vad? Jag ringer Rasmus. Nej, det räcker! Sluta nu! Håll inte på. Rasmus, din kompis. Nej, det räcker. Lägg på. Förlåt. Lägg på. Nej, kom inte tillbaka. Droppa trämaterial, annars kommer jag ringa Rasmus igen. Droppa trämaterial. Jag har inte. Droppa trämaterial. Jag har inte. Du droppar inte trämaterial. Jag har inte. Det räcker, sluta. Och så drar du ifrån mig igen. Ja. Men sluta, åk ifrån mig då. Det folk. Åh, jag blir taggad av hans kompis. Jag måste hila! Akta bakom dig! Hjälp dig! Hjälp. Alltså, oh my god, om du dör. Jag fick han. Oh my god, du fett låg! Vad gör du? Det är bra! Ja. Jag skjuter! Jag måste hila. Jag blir snipad! Jag måste hila mig. Ja, men det är folk här, skojar du! Folk pärras mig. Ja, men jag har ingen heal. Vad är det du inte hör? Här! Han är här. Han är låg! Jag tar den! Han är död! Men jag dog nästan också! Hjälp mig, de kommer. Nu tala på nu. Jag får inte huvud. Vad gör du? Vad gör du? Du måste reboota mig, annars måste jag spela med dig. Dra därifrån istället. Ta mitt reboot och dra. Dra. Jag försöker. Grapple, dra, vad gör du? Dra. Grapple, bra. Ah! Sådär ja, snyggt! Varför dog du för? Alltså du är ju sämst! Vad gör du? Vad gör du? Du är så dålig. Du är dålig. Jag vet inte väl om du dör ju. Jag kommer säga till Rasmus att vi inte vann, för han lovade mig att vi skulle vinna. Och du är så dålig och du lämnar mig. Har Rasmus lovat dig att vi ska vinna? Ja, och du rebootar inte ens dig. Alltså din kompis Lille Busha, vad är det för kompis? Jag kommer ringa Rasmus här och nu. Nej, det räcker nu. Jag har en mobil här. Jag kan ringa honom med. Alltså? Ja. Ja, det ska du inte göra. Nej, vet du vad? Du kör en till match. Nej, jag kommer inte köra en till match med dig. Hej då!
Nej, det... Okej, jag vill faktiskt inte avslöja mig än, men det där var allt för den här videon. Vill ni ha en del 3 på såna här videos, likea, prenumerera, kommentera, allt sånt där. Så hörs vi i nästa video. Ciao.